Frågor och svar. Vilken tandkräm är bäst för att slippa ilningar i känsliga tänder? Tandkänslighet kallas även dental hypersensitivitet och kan orsaka ilningar när man äter eller dricker. I tandens inre struktur finns pulpan, en blandning av organisk materia och blodkärl som ger näring åt tanden och nerverna. Det omgivande skiktet är ett hårt skikt som kallas dentin, och genom dentinet löper tusentals mikroskopiska rör som kallas tubuli. Tubuli är kanalerna från tandens levande innanmäte och nerverna till den utvändiga hårda emaljen. Om kanalerna blottläggs kan nerverna lättare stimuleras av varm eller kall mat och dryck. Detta är grundorsaken till tandkänslighet. Att lindra tandkänslighet kan vara så enkelt som att välja rätt tandkräm. Det finns i huvudsak två sätt att stoppa ilningar och känslighet i tänderna. Att blockera tubulihålen i dentinet eller döva nerverna i tandroten. Tandkrämer för känsliga tänder kan blockera vissa typer av smärta. Vid problem med känsliga tänder kan tandkräm med tennfluorid vara en lösning. Tennfluorid hjälper till att blockera tubulihålen och stoppa smärtsamma ilningar. En annan ingrediens att titta efter är kalium. Kalium interagerar med nervsynapserna och förhindrar att nerven skickar smärtsignaler över synapsen. För mer långverkande effekt rekommenderar vi starkt en känslighetsdämpande tandkräm med tennfluoridkomplex, till exempel från Oral-B. En friskare mun börjar med Oral-B. Oral-B, borsta professionellt.